Vi tror ju att världen kommer bara förändras snabbare och snabbare. Vi tror inte framtidens fabrik är statisk, utan det är en fabrik i kontinuerlig förändring, och de som kommer hänga med på den förändringen bäst, det kommer också vara de företagen som vinner. Hej och välkomna till SCA:s ingenjörspodd. Idag ska vi prata om hur vi på SCA tror att framtidens fabriker kommer att se ut och varför det är så viktigt för oss att spå i framtiden. Hur gör man egentligen en sån prognos och inom vilka områden har vi mest kvar att jobba på? I introt hörde ni Andreas Everts som är dagens gäst och ekonomichef på SCA Massa. Och han har även tidigare varit chef för Investor Relations. Och han kommer att hjälpa oss med framtidsprognosen, och dessutom tänker vi passa på att be honom om några ekonomitips. Idag lyssnar ni på mig, Sara, och mina kollegor Linnea och Therese i SCA:s ingenjörspodd. Nu kör vi! Hej Linnea! Hej Sara! Hej Therese! Hej Sara! Hur mår ni? Jo, bra. Jag mår ganska bra. Ja, ja, bra. Hur känns det att spela in podd idag? Ja, men jag är taggad som alltid. Ja. Vad tänker ni om dagens ämne då? Framtidens fabrik. Ja, det ska bli jättespännande att prata om, och också tänker jag att jag är nyfiken på det här med ekonomitipsen som du nämnde, som vi kanske ska få ta del av i kanske dagen. Lära oss någonting. Ja, precis. Det är jag också lite taggad på faktiskt. Ja. Men Linnea, du har ju lite erfarenhet av det här ämnet. Ja, precis. Berätta lite kort om dig och hur det kommer sig. Ja, men vi var ju några personer inom SCA som blev tillfrågade att liksom ta fram visionen för hur vi tyckte att framtidens fabrik ska se ut. Och tog ju lite avstamp i Obbola och den expansion som vi håller på med där. Där investerar vi jättemycket i en ny pappersmaskin. Men tanken är ju ändå att den här visionen ska liksom vara applicerbar inom hela SCA då. Och anledningen till det kan man ju säga att alltså det handlar ju, när det handlar om framtidens fabrik, så är det ju liksom så mycket mer än bara en ny pappersmaskin. Det handlar ju liksom om all teknik runt om och människorna som ska liksom köra den nya maskinen och arbetssätt och hur man är organiserad. Och det är liksom så många olika delar som liksom inkluderas i framtidens fabrik. Liksom. Ja, just. Och hur kommer det sig att du var med i den grupperingen? Vad är det du jobbar med idag? Ja, jag var tillfrågad utifrån ett HR-perspektiv kan man säga. Jag var med från HR, och så hade vi Andreas som var med från ett liksom, ekonomiperspektiv. Och sen hade vi en från produktion, en från underhåll och en från marknad. Så vi liksom skulle representera de här olika områdena då, som finns. Ja, men väldigt kul. Det ska bli kul att höra vad gästen säger om det här projektet sen. Men också bra att du är med som även var med i den grupperingen. Ja. Så att vi är två stycken som vet hur framtiden kommer att se ut runt bordet. Therese, vad tänker du då om ämnet? Ja, alltså, när jag tänker framtidsfabrik, då tänker jag väl på två sätt. En lite rolig, lekfull sida av mig tänker ju Jetsons. Det är mycket automatiserat. Man trycker på en knapp och wow, pang. Vi har en jätteeffektiv process och det utfår vi i våra produkter. Men sen så finns ju den andra delen av mig som tänker så här, okej, men kanske inte riktigt realistiskt att vi har en jetson verklighet så här dags. Så att istället så tänker jag ju, okej, men vad är viktigt för oss i dagsläget? Vad är viktigt framåt? Det är ju väldigt klimatfokus. Så jag tänker ju då i sådana fall, ja, men att man anpassar fabriken just för de klimatlösningar vi kommer vilja ha framåt. Mm. Men jag kan ju också vara lite färgad för vad jag jobbar med i vanliga fall också. I och med att jag jobbar väldigt mycket med byraffinaderi. Så att, ja, precis. Ja. Det är ju lite ditt fokus i jobbet om hållbarhet. Men jag tänker nog också mycket på hållbarhet. Och typ, jag ser framför mig en väldigt high-tech fabrik. Jetsons. Vad är det liksom? Allting är silver och liksom... Inga utsläpp och inga... Absolut inga utsläpp. Det ska vara digitalt, automatiserat. Och liksom ingenjörerna, de jobbar med data och tolkar liksom datat. Tänker jag mig. Och så ser jag också framför mig att det är en stor mångfald på fabrikerna. Mm. Det är i alla fall någonting jag hoppas på. Bra blandning mellan vilka människor som jobbar där. Mm. Så
Vi får se ifall, ifall det är det. Ni är inte på helt fel spår. Jaha, nu har vi redan avklarat. Sen är det ju även så att Andreas, dagens gäst, han jobbar ju med ekonomi, som vi har nämnt. Tidigare chef för Investor Relations. Så vi ska ju prata lite om även det ämnet idag. Så vad tänker ni om ekonomi då? Vad har ni gjort för investeringar i livet? Ska du börja? Ska jag börja? Jag får se. Min senaste investering, det tror jag nog var mina längdskidor. Åh, det är en bra investering. Ja, jag känner det. Har jag flyttat från Stockholm till Sundsvall, jag är omringad av snö och backar och fina skidspår, så vill jag maximera det. Så att det har blivit längdskidor och en hel del annan vinterutrustning. Så att, jag såg att du köpte en snowboard. Ja, men jag köpte snowboard också. Testade den första gången i helgen. Så att, ja. Yes, investering för livskvalitet. Ja, jag känner det. Mycket bra. Du då, Linnea? Jag måste väl säga... Ja, just nu, vi håller på att bygga hus. Så jag måste väl se det som någon slags investering för framtiden, tänker jag. Ja, men gud, verkligen. Ja, verkligen. Det tycker jag verkligen du ska. Ja. Men annars så... Ja, också köpt ett par längdskidor det här året. Mm. Det kanske är det året man köper nya längdskidor. Ja, jag köpte förra året. Okej. Okay. Du startar trenden kanske. Men för hus, då blir det ju både som en investering för livskvalitet, men också en ekonomisk investering. Ja, jag hoppas det. Ja, jag tror att min största investering var också min lägenhet, min bostad. Ja. Men jag håller på lite grann med aktier och fonder och sådär. Så att, lite grann börsinvesteringar. Men det är inte så att du känner att här har jag min livs bästa investering än på den fronten? På aktier? Ja. Nej. Mycket bra fråga. Det är ju sånt man inte vet ju. Nej, det är sant. Det kommer man ju aldrig veta vilken som var ens bästa investering. Återstår att se. Ja, men känner vi oss redo för att ta in gästen? Ja, det tycker jag. Ja, då gör vi det. Ja, men hej Andreas Evertz, välkommen till podden. Tackar. Hur är läget? Ja, det är fantastiskt. Det är kul att vara här och taggad för podden. Ja, men precis. Är det första gången du är med i en podd? Det är första gången. Ja, men då är det extra välkommen. Vem är du? Ska vi bara börja där? Jag kommer ursprungligen från Norrköping. Det får man nästan inte säga här eftersom det är lite mer holmen och billigare territorium. Men jag kommer från Norrköping. Civilingenjör i grunden, men har jobbat med investment banking i Stockholm på Handelsbanken. Och handlar mycket om börsnoteringar, företagsförvärv. Och då jobbar jag med delningen, den gamla SCA. Skogsdelen och gendelen. Och då, där kom jag in i SCA. Tyckte det var ett väldigt spännande bolag och fick möjligheten att fortsätta där. Så jag flyttade upp till Sundsvall. Jag brukar säga att jag flyttade lite norrut. Var tionde år kanske. Okej, så du flyttade till Sundsvall för jobbets skull då? Ja, gjorde jag. Och då blev du chef för Investor Relations, eller vad hade du för roll då? Precis, då blev jag chef för Investor Relations. Och det är egentligen kommunikation, aktiemarknaden, kvartalsrapporter, finansiell kommunikation, dialog med ägare, den biten. Hur kan en sån? Jag tänker så här, det är inte alla bolag eller alla företag, tänker jag, som har den typen av roll. Och jag tänker så här, det kanske inte heller är jättekänt av vad man... Det är typ en vanlig dag. Vad gjorde man då på jobbet liksom? Mycket var ju att förbereda den finansiella kommunikationen. Dels hur man positionerar bolaget. Varför ska en aktieägare köpa SCA? Men sen även kommunicera med aktieägarna. Och det är i form av kvartalsrapporter, men även olika kapitalmarknadsdagar och årsredovisningen. Ja, spännande jobb. Men nu jobbar du som ekonomichef. Ja, fick möjligheten att komma ut lite i verksamheten och där pengarna tjänas. Och jobbat som ekonomichef på Portviken och numera på massaverksamheten på Östrand. Vad gör man som ekonomichef då? Man ansvarar för ekonomistyrningen. Jag skulle säga att man egentligen är en partner till affären och affärsrådschef. Ta fram rätt ekonomiska underlag för att kunna ta rätt beslut. Både operationella
och strategiska. Mm. Till exempel, vilka produkter är mest lönsamma? Hur har kostnader utvecklats? Vad behöver vi förbättra oss? Utvärdera potentiella projekt och analysera olika möjligheter. Sen har ju lönsamhetsuppföljning, ekonomiska planeringen, prognoser och redovisningen. Mm. Mycket kring den finansiella uppföljningen. Mm. Så prognoser säger du, så då har du liksom erfarenhet sedan innan av att spå i framtiden. Ja, man har gjort en eller annan prognos i alla fall. Så det är på det sättet som du kom in i den här projektgruppen med Framtidens fabrik. Att spå i framtiden, hur kommer fabrikerna se ut? Så du skulle titta på den ekonomiska biten. Ja, precis. Vi fick bilda ett team då med yngre medarbetare från olika delar av verksamheten. Så vi hade Linnea, hade HR-perspektivet. Hade vi någon från marknad, Martina. Vi hade Sofia, underhåll. Och sen hade vi en kille som heter Albin som hade produktionsperspektivet. Mm. För att få med alla olika delar av verksamheten. Mm. Mm. Och varför är det viktigt att göra den här prognosen då? Jag tror konkurrensen blir ju hårdare och hårdare. Och vi behöver ju hela tiden förbättra oss. Och SE har ju en strategi för lönsam tillväxt. Där vi investerat 8 miljarder i Östrand. Som Linnea var inne på i början. Där så investerar vi väldigt mycket i Obla nu. 7,5 miljarder. Mm. Och därtill investerar vi i Ortviken, även vår träverksamhet. Så vi har väldigt mycket expansiva projekt. Och då kommer vi få en väldigt nyinvesterad anläggningsbas som har en enorm utvecklingspotential. Och hur utnyttjar vi det här, de här anläggningarna på bästa sätt för att skapa värde till våra aktieägare och andra intressenter? Och då tycker jag det är viktigt att ha en vision och tydlig plan. Mm. Och man kan väl också säga att det liksom krävs ju den typen av vision för att man hela tiden ska fortsatt vara framtidens fabrik. Nu bygger vi liksom framtidens fabrik nu, men om vi vill att det ska vara framtidens fabrik om 5 år, om 10 år, då måste man ju liksom ha en vision som hela tiden kan liksom förändras i takt med att liksom omgivningen förändras, kan man ju säga. Okej. Men kom ni överens i gruppen då? Hade ni samma visioner allihopa eller började ni fightas för att vara? Nej, osams blev vi väl inte. Men det är väl klart att vi har diskuterat jättemycket såklart. Men det var ju det som kanske var så, alltså, som var tanken också. Med att vi liksom hade våra olika perspektiv. Men ändå så tycker jag ändå att vi liksom någonstans liksom hade ägandeskap i alla delar. Mm. Även om vi hade olika områden att liksom ansvara för, om man säger så. Så det var ju liksom ett... Vi alla hade olika hjärtefrågor så att säga. Mm. Och det var ju det som var hela poängen, att få in alla olika perspektiv. Mm. Mm. Men hur vet man att det ni kom fram till är sanningen då? Hur vet ni att ni har gjort rätt prognos? Det vet vi inte. Vi skulle snarare säga, vi tror ju att världen kommer bara förändras snabbare och snabbare. Mm. Och då som Linnea var inne på så... Vi tror inte framtidens fabrik är statisk, utan det är en fabrik i kontinuerlig förändring. Mm. Och de som kommer hänga med på den förändringen bäst, det kommer också vara de företagen som vinner. Mm. Det kommer vara de som har framtidens fabriker. Liksom. Ja, men just det. Mm. Och de fabrikerna vi investerar i nu, de ska ju hålla i 20-30 år till. Och det gäller att vi hela tiden utvecklar dem. Mm. Ja, men då är vi ju väldigt nyfikna nu på att höra, vad kom ni fram till? Hur kommer framtidens fabriker att se ut, Andreas? Ja, vi tror att en fabrik är en fabrik som är i ständig utveckling och där digitalisering och teknik egentligen naturlig och integrerad del. Och vi har försökt dela upp det i 3 huvuddelar. Dels den tekniska sidan som vi kallar digitala fabriken. Sen även på organisation och arbetssätt. Mm. Och sen även på hållbarhet. Om vi börjar på tekniksidan så är det dels det autonomous mill som vi kallar det, som är autonoma fabriken. Och det handlar ju om att minimera antal manuella steg. Sen finns det ett trendigt begrepp som heter internet of things. Mm. Men det handlar egentligen om att maskinerna är uppkopplade och pratar med varandra. Och det kommer ju möjliggöra helt annan optimering än vad som görs idag. Mm. Kommer ha optimerade processer,
jobbar med förutsägande underhåll. Mm. Och kan man bara förbättra någon förbrukningstal i någon del av fabriken bara med någon procent, så slår ju det enormt i lönsamheten på ett år. Men det här med optimerade processer då, det är ju egentligen det som jag jobbar med idag. Kommer inte jag behövas då? Det kommer snarare behövas ännu mer. Men om det är fabriken som optimerar sig själv? Vi kommer ju behöva mycket, mycket mer tekniker, folk som förstår sig på teknik, kan digitalisering och kan koda. Så jag tror vi behöver en annan typ av kompetens. Vi kommer gå från väldigt successiv process, men gå mer och mer åt det digitala hållet. Då kommer vi behöva kompetens. Ja, men vilken tur. Men du kanske kommer att jobba med det på ett annat sätt än vad du gjort tidigare i framtiden. Ja, men det kan jag tänka mig. Mm. Att det blir mer liksom att titta på datat än att... Det är väl typ det jag gör idag i och för sig. var det några fler områden som ni... Ja, sen pratar vi också på tekniksidan det här med the next generation user interface. Att man ska ha modern och intuitiv visualisering. Det är bara att jämföra hur man jobbar privat, ta upp sin mobil. Hur moderna appar det finns. Det kanske inte alltid finns när man är i jobbet samma enkla system. Man tänker liksom typ när du startar en iPhone för första gången, då berättar ju den för dig hur du ska göra för att få igång den här. Liksom. Du behöver ju aldrig titta i någon manual. Jag tror inte att man får en manual. Nej, det får man kanske inte ens. Den slänger man. Man tar ju liksom för givet att när man köper nya liksom, tekniksaker i dagsläget, så ska ju det liksom... Alltså det ska ju vara självinstruerande liksom. Mm. Och det tänker vi att det ska ju också framtidens fabrik vara. Och även kunna visualisera datan så att det blir överskådligt på ett enkelt sätt. Så att man utifrån datan då kan ta rätt beslut. Sen pratar vi också även om vad vi kallar det quality leader. Och det är egentligen som Linnea var på in i början att alla levererar kvalitet i allt vi gör. Mm. Inte bara i produkten utan att mina ansvarsområde att jag ser till att leverera dem med högsta möjliga kvalitet. Mm. Och får man det i hela organisationen, då får man nog en enorm konkurrensfördel. Mm. Sen då nästa sida efter tekniksidan är ju, som vi pratar mycket om, är ju organisation och arbetssätt. Mm. Det vill säga framtida organisationen, som vi kallar för the agile organization. Mm. Och traditionellt så har organisationen varit mer anpassad till en statisk värld. Medan nu, som vi inne på i början, så går vi mot en snabbare och snabbare förändringstakt. Mm. Och då behöver vi ha en organisation som hänger med i den förändringen. Mm. Så där tror vi kommer vara en av nyckeln. Man behöver liksom ha en organisation som, alltså där man har en ansvarsfördelning och liksom ett beslutsfattande på en sån nivå att man liksom snabbt kan göra förändringar och fatta beslut efter hur liksom förändringstakten fortgår. Liksom. Mm. Agil organisation. Exakt. Ja. Och ett mindset att hur kan jag göra det här bättre? Ja. För att spara mer tid till nästa gång. Inte ett mindset att man ska göra som man alltid har gjort, utan man måste ha ett mindset att hur kan jag göra det här ännu bättre, ännu effektivare liksom. Med ännu bättre kvalitet. Mm. Hur får man in det i organisationen då? Det tror jag kanske är en av de största utmaningarna. Alltså det är ju en kulturförändring kan man säga. Mm. Eller vad säger du Andreas? Ja, jag tror den största utmaningen är ju förändringsmotstånd. Ja. Så här har vi alltid gjort. Och här tror jag väl det är viktigt att... Dels att man har en gemensam bild av vision. Det är det här vi vill uppnå. Mm. Och sen att man gör någon systematisk utrullning. Där man kanske fokuserar på några mindre områden. Men där potentialen är stor. För att visa att det här blir faktiskt bättre. Mm. Och sen när man har med success stories. Mm. Då, ja, men då trallar till sig att ja, men det här sättet funkar faktiskt. Mm. Och då tror jag att det blir lättare att rulla ut det. Mm. I större skala liksom. Ja. Mm. Vad har man mer för utmaningar? Vilka områden ligger vi längst ifrån att nå framtiden?
Jag tror för det här förändringsmotståndet är den största. Men sen har vi även ett förändrat kompetensbehov. Att vi kommer ju få en kombination av gammal teknik och ny digital teknik. Och det här måste vi ha, man måste kunna både egentligen för att fabriken ska fungera. Så alltså det här blir en utmaning att, att successivt ändra kompetensen mer mot den kanske digitala sidan. Och också kanske liksom att hitta och organisera oss på ett sådant sätt att man kan använda liksom specialistkompetenser på liksom ett sådant effektivt sätt som möjligt inom liksom organisationen. Alltså att man kanske inte bara jobbar inom en avdelning utan man kanske jobbar mer i tvärfunktionella team för att på bästa sätt liksom utnyttja de här specialistkompetenserna. Liksom. Det kommer ju troligtvis inte finnas liksom kanske bara alltså att man har flera personer som gör samma sak i samma utsträckning som man kanske har gjort tidigare eftersom att liksom saker och ting effektiviseras på olika sätt. Liksom. Sen blir det ju också, man måste göra en bedömning också, vilken kompetens är strategisk för oss och vi ska ha internt och vilken är bättre att köpa in externt. Att ha liksom samarbeten med olika partners kan man säga. Om vi tittar lite mer på hur man liksom ska applicera det här. Liksom om vi tittar på SCA just och de stora investeringar som vi gör i Obbola och Östrand. Hur applicerar vi det här? Hur kommer det gå för Obbola till exempel? Vi är övertygade om att det kommer gå väldigt bra för Obbola. Dels investerar ju 7,5 miljarder i en helt ny fabrik som kommer bli den största i världen i sitt slag. Dessutom kommer det vara ett stort tekniskt steg i den nya pappersmaskinen. Fast det kommer vara beprövad teknik så att risken är låg. Det här gör ju väldigt goda förutsättningar att fortsätta utveckla Obbola. Och man har redan börjat med vad vi kallar POEX som är ett förbättringsprogram. Handlar mycket om att nå de här ständiga förbättringar. Och utöver det så de har ju tagit vår vision och brytit ner den för att anpassa den till lokalt. Precis. Och integrerat den i deras strategiplan. Och sen vet jag att redan nu pågår det, ska man börja ett strategiskt samarbete kring underhåll med en pappersleverantör egentligen. För att få ett mer effektivt underhåll. Gå mer mot det här förutsägande underhållet. Ja, men du nämnde det lite kort nu med att Obbola tog den här visionen och började använda den och applicera den på sin. Men vart landade resultaten i övrigt? Liksom presenterade ni det för SCA:s ledning eller liksom, hur gick det till och hur fortsätter arbetet kring det? Ja, tanken var ju att vi skulle göra det. Men sen så har ju vi haft en pandemi här i världen. Som man kan väl säga att det är det som har satt lite broms i själva presenterandet av visionen, om man säger så. Ja, vi har haft dialog i Pappers ledningsgrupp och sen presenterade för Obbolas ledningsgrupp. Och sen har de gjort sin version av den här framtidens fabrik och ska applicera den på Obbola. Ja, men vad bra, då används resultaten. Ja, det skulle jag säga. Ja, absolut. Är det samma sak för Östrand? Kommer man använda det där? Tänker du till det som är bioraff? Är det något som ni kikar på? Nu har vi inte börjat bygga där än. Men någon vacker dag kanske. Men absolut är det ju viktigt att tänka på vad, alltså ha det i åtanke när vi jobbar framåt. Även för ett bioraffinaderi. Vi vill inte bara göra framtidsprodukter, men vi vill ju kunna arbeta och utvecklas så också. Även Östrand har ju genomfört nu en stor investeringsfas. Och där är ju fokus nu senaste åren varit på att rampa upp produktionen och nå en stabil produktion. Men där är vi ju idag. Och då, nu kan vi ju framgent så kan vi ju fokusera mer på
digitalisering och framtidens fabrik. Så där finns det också möjligheter. Mm. På IR-jobbet så tog vi ofta med våra investerare och aktieanalyker för att titta på olika sajter. Mm. Och Östan är alltid populär. Om man går in där i kontrollrummet så är det ju enorma skärmar. Och man kan ju tro att man styr ett rymdskepp eller något därifrån, från det där kontrollrummet nästan. För det är också ett stort fönster ut mot fabriken, så man ser liksom den här vin av hela fabriken därifrån också. Ja, det är riktigt häftigt. Jag menar, kommer från bankvärlden, det är val med många skärmar. Man kan säga att de är ingenting jämfört med de här skärmarna som är på, i kontrollrummet på Östrand. Så att, ja, det är häftigt faktiskt. Och det ser man verkligen att här är en modern och ny fabrik. Verkligen. Men hållbarhet då? Hur har ni jobbat med det i framtidens fabrik? Ja, det var ju det tredje benet då i vår vision. Vi kallar det The Sustainable Mill, eller den hållbara fabriken. Och här hade vi en del intressanta diskussioner. Vi hade diskuterat även om den skulle vara med på listan. Mm. För många tyckte att det var så självklarhet. Den ska inte behöva finnas där. Det ska inte vara en vision att det ska vara hållbart. Den ska vara hållbar. Liksom. Det ska inte vara något. Så en av grundstenarna. Ja. Alltså. Ja, men det är ju fint, tycker jag ändå. Men vi hade ändå, tänker jag, vi beskrev det ändå där i våran... Ja, och det handlar ju mycket om att ha en skadefri, helt skadefri arbetsplats. Mm. Vill ha en fossilfri världskedja. Och sen som jag var inne på i början där, att mångfald och jämställdhet är också en självklarhet. Mm. Alla aspekterna liksom. Ja. Mm. Och liksom ett bidragande och liksom ett, vad ska man säga, värdeskapande för hela samhället, om man säger så. Alltså från skog och skogsägare till liksom skapa jobbmöjligheter och så vidare. Liksom. Mm. Det är också ett hållbarhet på ett sätt. Liksom. SC har ju hållbarhet inbyggd i vår affärsmodell. Skogen är vår viktigaste resurs och SC har ju en skogstillgång på 2,6 miljoner hektar. Egentligen ytan av Belgien eller 6% av Sverige. Och det är växande skog som binder koldioxid. Totalt sett så har ju SCA en positiv klimatnytta som egentligen motverkar utsläppen från alla personbilar i Sverige. Så det är en fantastisk grund att stå på. Ja, precis. Och det blir ju då att SCA går på minussidan. Alltså vi binder mer koldioxid än vad vi släpper ut. Precis. Men det finns ju ändå den här utsläppsdelen. Vi har ju ändå ett bidrag från fossila bränslen i våra industrier. Hur ska man jobba med dem då? Så har projektet någonting om det? Ja, vi har ju en vision där att även komma ner till nollutsläpp. Och den största utmaningen där är ju, man räknar ju på scope 3. Det vill säga att du inkluderar utsläppen från hela värdekedjan. Mm. Och där är ju transporter den största utmaningen. Inte själva fabriken i sig. Nej. Kanske, utan... Nej. Ja, just det. Och transporter kommer vi höra mer om i nästa avsnitt. När vi har en logistikexpert på besök. Mm. Men jag tycker vi har pratat klart om framtidens fabriker. Det var det väl. Jag är ju så himla taggad på ekonomitipsen här. Jag vill veta alla dina bästa tips på hur man ska... spara och investera på bästa sätt. Så kan vi inte börja där. Vad har du för personlig strategi med din aktieportfölj? Jag försöker vara väldigt långsiktig. Jag har alltid haft en dröm att när jag är pensionär och flyttar ner lite varmare breddgrader. Så det är väl mitt största tips är ju att vara långsiktig. Och jag investerar ju i långsiktiga trender jag tror på. Och egentligen dratt in min portfölj i tre delar. Dels historiskt investerat i hållbarhet, det vill säga bolag som exponering må gynna sådana här gröna omställningen. Även innan du började på SCA? Även innan jag började på SCA. Men, ja, men det är intressant, tänker jag. Alltså, eller om det men är den har växt sen jag började på SCA och det är ju en växande trend. Ja. Sen är även... En del då som är kopplad mer mot digitalisering. Mm-hmm. Bolagen som gynnas av den här omställningen. Allt från om det är e-handelsbolag eller tech. Mm. Och sen har jag en sista benet då luxury. Mm-hmm. Det är egentligen
exponering mot att vi får större och rikare medelklass i Asien. Mm-hmm. Men också att, tittar vi på dagens generation, bara kolla på mig själv jämfört med mina föräldrar, så är man ju mer benägen att lägga pengar på lyxkonsumtion. Mm. Min farmor och farfar, då var huset viktigt. Man kan slå pengar på någon service. Sen kollar man på mina föräldrar. Mm. Ja, men då är det, prylar är viktigt. Den senaste kameran, ha en fin bil. Sen kollar man i storstäderna, kompisar man har idag. Ja, då är det mycket, den här bilen, den är inte så viktig. Prylar är inte lika viktigt. Nej. Utan kanske lägger pengar på en brunch eller har den senaste modet eller den senaste väskan. Mm. Men kan du ge ett exempel då på vad det är för företag som finns i den där luxury-grupperingen? Liksom? Till exempel Kering, äger Gucci till exempel. Jaha. Intressant. Men brukar du liksom bidra till deras att det går bra för det företaget då genom att gå till Gucci? Eller? Nej, jag köper inget sånt. Jag är väldigt som man säger, snål Norrköpings bo, så att jag sparar mina pengar och köper aktien istället. I snitt då, hur liksom ofta köper och säljer du aktier då? Det blir väl när jag försöker ha ett kontinuerligt månadsspar. Så jag köper nog nästan varje månad. Sen blir det ju, jag alltid balansera, ha likvida medel också. Så att det blir någon nedgång så nu under corona, då kan man gå in lite mer. Mm. Och sen när det blir lite, kommer lite uppsyke, så ska man vara lite mer försiktig. Men sagt, jag är väldigt långsiktig. Ska ta ut om 20-30 år, så att det kommer gå upp och ner. Men har du olika tidshorisonter eller är det det här långsiktiga sparandet som du kör? Ja, det är långsiktiga. Så vet man inte, det kanske behöver ta ut innan om man man ska säga insatsen och hus eller så. Men ett annat tips jag har förutom långsiktighet är verkligen att man ska se en bolag som att man köper en del av en business. Att jag äger procent av det här. Och något bolag du tror på. Jag tror conviction är jätteviktigt. Att kommer det en kris, du vet att det här bolaget har jag räknat på. Så jag är övertygad om att de kommer klara sig ur den här krisen. Och ja, nu tycker jag värderingen är väldigt låg. Så då kan jag ju öka i sämre tider och då tjäna pengar. Men är du inte väldigt insatt i caset, då är det väldigt lätt att sälja för tidigt. Så att jag tror conviction, man måste kunna de bolagen man äger. Det kräver ju ganska mycket, alltså att man lägger ganska mycket tid på det, tänker jag. Eller hur? Ja. Om man ska gå i specifika aktier, då tycker jag att man ska lägga lite tid. Sen kan man alltid köpa indexfonder eller vanliga fonder och låta någon annan expert hantera det. Det är väl ofta det bästa. Det är väl många som liksom delar sin aktieportfölj också, så att man liksom kan kopiera någons liksom känd aktiesparares portfölj liksom och bara köra lite samma, eller? Jo, men det kan du göra, och det finns ju väldigt mycket forum och du kan läsa om folk ger tips och där, så att det finns väldigt mycket information. Men okej, så conviction var ett tips. Och sen var det långsiktighet. Eller och så hade du något tredje tips. Sen är det också värdering. Att måste ändå göra någon typ av, du kan ju tro på en viss trend. Att ja, men jag tror verkligen på det här bolaget. Men sen frågan, hur mycket har aktiemarknaden prisat in i värderingen? Jag har hört en gång, och det kanske är, det kanske inte är aktuellt längre, men jag var någon gång på en sån här aktiespararkväll. Unga aktiesparare tror jag det var. Och då fick jag lära mig att man skulle ha en diversifierad aktieportfölj också. Ska man ha det? Jo, men det är ju väldigt viktigt för att minska risken. Ja. Har du bara några enstaka bolag så blir det ju väldigt beroende av rörelsen i enskilda aktier. Har det alltid varit långsiktigt, eller var det någon gång då det var typ så här, nu ska jag testa lite snabba ryck, se om jag kan få in något snabbt? Jag har ju en erfarenhet, min sämsta investering då var egentligen på gymnasiet, så det var inga stora pengar, men jag var ganska ny på aktier och fick några tips
ja, någon kompis pappa tror jag på fotbollsplanen som pratade om några aktier. Det var väldigt förhoppningsbolag inom gruvindustrin. Och så där, men det var typ, ja, men där skulle jag köpa då. Så gick jag in och köpte då för någon lön från sommarjobbet. Och det gick väldigt bra i början. Gick upp nästan 50%. Mm. Men ja, siktet som gick, gick ner till, nästan till noll. Så det är nej. Men det var ganska nyttig erfarenhet så här. Det var ju väldigt tråkigt då. Ja. Men lessons learned att nu håller jag mig borta från alla förhoppningsbolag. Utan håller mig till mina långsiktiga. Mm. Vad är era sämsta investeringar? Ja, du. Så här på rak arm så tror jag nog att jag försöker förtränga alla dåliga investeringar jag gör så snabbt som möjligt. Men man brukar ju säga att bilar äter pengar. Så att jag får väl säga... Det stämmer att, i ditt fall. Alltså. Ja, men alltså jag är ju inne på bil nummer ett. Och jag hade strategin när jag köpte den att vi köper någonting begagnat billigt. Och så gör jag alla mina tabbar med den så jag vet vad jag ska göra. Eller hur jag ska investera pengarna i nästa bil, så att säga. Ja, det tog en vecka innan jag insåg att japp, tabbe här, tabbe där. Så att, kanske inte jättebra investering, men det är en lärdom. Men bra strategi ju. Ja, precis. Så strategin höll. Lära sig bli bilmekaniker. Ja, oh, gud ja. Ja, det är ett annat samtalsämne. Ja, jag håller faktiskt på att spara till att köpa en ny bil. Mm. Och jag gjorde en tabbe där att jag bestämde för att jag skulle ha ett månadssparande till det här. Och så såg jag någon slags sparkonto där man kunde få någon typ av ränta. Det är inte så vanligt nu att man får ränta på sparkonto. Så jag placerade pengarna där och insåg att oj då, det här var någon form av holding, heter det så, holdingkonto. Som skulle hålla, de skulle låsa de här pengarna i 6 månader. Jaha, mm. Okay, ja. Så nu kan du inte köpa bilen när du vill. Nej, det blev fel liksom. Och jag skulle bara få så här 0,01%, alltså det blev så här 10 kronor typ. Alltså. Så det var inte alls något värt. Men jag ringde banken och så löste de upp det där, för att de fattade att det där blev ju helt fel. Mm. Det är nog min sämsta. Du då, Linnea, har du någon sån? Du förlorar i alla fall inga pengar. Nej, jag gjorde inte det. Nej, jag vet faktiskt inte. Ja, bil, det är klart, det är väl alltid dåligt kanske. Men nu har jag min andra bil och det är en ganska ny bil i alla fall. Mm. Bilen jag hade innan, den var ju så här billig när man köpte den. Och det är väl typ lite som din första bil. Mm. Den var billig att köpa, men sen var det massa jäkla renoverings... Precis, man märker när man har haft den ett litet kort tag. Ja. Oj! Ja. Exakt. Men nej, alltså inte som jag kan komma på annars. Nej. Men då har jag ju inte hållit på heller. Alltså just man tänker så här, aktier eller sånt. Jag har ju liksom inte hållit på så mycket på det. Så att... Better safe than sorry. Ja, exakt. Fegis. Men SCA är också ett aktiebolag. Du har jobbat mycket med den aktien. Kan du berätta lite om historiken kring den? Vi delade i bolaget i juni 2017. Och då stod aktien precis efter delningen ungefär 62 kronor, tror jag det var, om jag inte minns fel. Och idag är den uppe i 150 kronor, så vi har haft en väldigt god utveckling. Jag tror att det framförallt är ju intresset för skogsmark som har drivit ökningen. Och skog är ju en realtillgång som växer varje år. Vi avverkar mindre än vad tillväxten, så varje år får du lite mer. Så vi brukar jämföra med så att det är som en fastighet, fast du får ett nytt våningsplan varje år. Mm. Det tror jag många som är intresserade av skogsmark. Och SCA är ju Europas största skogsägare med ungefär 2,5 miljoner hektar. Mm. Mm. Och som jag sa innan så är storlek nästan som Belgien. Mm. Utöver det så har SCA en strategi för lönsam tillväxt. Att investera i den integrerade värdekedja. Och tillväxten, olika tillväxtprojekt tror jag också har hjälpt då aktiekursen. Mm. Och vad liksom var fördelaktigt om man tänker, det kanske man inte får svara på, men jag tänker så här utifrån bolagsdelningen då, vad var fördelaktigt utifrån ett aktieperspektiv liksom med bolagsdelningen?
framförallt var det ju att synliggöra värdet på skogen. Mm. Både hygiendelen och skogsdelen har växt isär varandra, inte har så mycket synergier. Nej. SCA var ju från början ett skogsbolag som sen växte ut ett stort hygienbolag. Så i slutet var ju hygiendelen absolut majoriteten av omsättningen. Så att genom att separera bolagen så kunde båda fokusera på sin verksamhet plus att det synliggjorde värdet av skogen. Mm. I förra avsnittet så hade vi Elin Olofsson här och hon skickade med en fråga till dig. Känner du dig redo? Redo. Ja, redo. Den var alltså, när kände du dig malplacerad senast och hur kändes det i magen då? Oj. Ja, men det har ju hänt ett antal filmer man tillfällen man känner sig malplacerad. Men om man ska gå tillbaka där verkligen känt mig malplacerad så måste jag gå tillbaka när jag var liten. Jag gick i sexan och vi skulle flytta till från lilla Norrköping då till Asien. Mm. Och börja på en ny skola. Man kunde försöka ta sig fram där på knackig engelska. Och, så man hjälpte inte att man inte kanske var den coolaste snubben heller i stan. Så att, det var faktiskt en tuff tid. Sen kom man in i det efter några månader. Sånt där, men då kände man sig lite felplacerad. En tuff första månad kanske. Ja, men det var nog lite tuffare. Och hur kändes det i magen då? Ja, men det var en jobbig första månad. Sen är det ju så att det här är ju näst sista avsnittet. Så vi har ju ett avsnitt till. Och då får vi besök av Nils Johan Haraldsson. Som jobbar för SCA Logistics. Och vi tänkte att du skulle få skicka vidare en fråga till honom. Har du någon så på rak arm som du? Eftersom jag pratar om framtidens fabrik så är det väldigt intressant att se hur framtidens logistiksystem ser ut. Mm. Men vi flyttar nu produktportföljen från tryckpapper till ökade volymer inom förpackningspapper och massa. Mm. Så det är väldigt intressant att höra mer om hur man ska anpassa logistiksystemet till den här förändringen. Mm. Ja, vi har ju som en stående programpunkt i podden som vi kallar för tre snabba. Som går ut på att du får liksom två alternativ och så ska du snabbt svara vilken som du tycker passar bäst in på dig. Spännande. Ja. Så då börjar vi. Podd eller tidning? Tidning. Jobbar inom pappersindustrin. Men medverkar just nu i en podd. Men okej. Spara eller investera? Investera. Tradition eller innovation? Innovation. Alltså har vi haft någon gäst som har svarat podd? Jag tror inte det. De där två sista var ju lite förutsägbara också, spara eller investera. Men det var ju tradition eller innovation, men det var ändå kul. Okej, men tack så mycket Andreas för att du tack var med. Tack själv, jättekul att vara här. Ja, men hörni, hur känns det i era magar? Ja, men det känns bra. Jag har ju fått lite tips för framtiden när jag ska investera. Börja tänka långsiktigt. Ja, precis. Ja. Långsiktigt. Tre olika områden. Mm. Ja, precis. Även i fabrikerna har vi tre olika ben att stå på. Mm. Som vi ska jobba vidare på. Mm. Känns bra. Känns hoppfullt. Mm. Ja, men det gör det. Minsann. Inte riktigt Jetsons. Som jag trodde från början. Men det är väl bra. Jag har liksom fått en klarare bild. Mm. Mm. Precis. Det ska bli väldigt spännande att se hur er prognos faller ut här nu då. Ja, det blir spännande att följa. Bevis. Mm. Ja, men då, tack för idag. Ja, men tack själv. Tack själv. Ja. Och tack även till er lyssnare. Hör gärna av er till oss med förslag på ämnen som ni vill att vi tar upp. Eller med övriga åsikter om SCA:s ingenjörspodd. Skicka då ditt mejl till podcast@sca.com. Du har lyssnat på SCA:s ingenjörspodd producerad av SCA med mig Sara, Linnea och Therese.
Gå gärna in på karriärsidan på sca.com om ni vill veta mer om vilka möjligheter som finns inom skogsindustrin. Och glöm inte att hålla utkik efter nästa avsnitt. Thank you.